Hej och välkomna till mina fyrverkerier 2016 till 2017. Jag visste inte om jag skulle köpa någonting eller inte, men jag tog i sista minuten beslut och drog iväg och köpte lite saker. Så vi kan börja med Monster Air Bombs. Köper jag varje år, alltid perfekt. Det finns ingen bättre än Air Bombs. Verkar ha samma design som de har på förut. Ja, samma dåliga, men nej, färgerna är lite annorlunda i år, eller hur? Lite. Det är ganska, ja, de ser ganska bra ut ändå. Men det är ju klassiska airbombs nu. Kommer nog göra filmer på varje effekt av de här. Så varje effekt ska jag nog göra ut så. Men det är airbombs. Sen någonting som jag aldrig har köpt förut är faktiskt det här, Minibang. Men, och jag vet inte om jag skulle göra en video på det här också, men fan, gör en video. Så Minibang har jag öppnat redan, så allting ligger redan i påsarna som man fick här. Så det man får med här är en tändstav, tändpinne. Lite smått och gott i den här påsen. Lite Chameleon Flower, Street Wheels. Typ en av varje jävla sak här att kolla på. Så Fontaine, Street Sounds, lite Crackling Bees. Sen har vi Turbo Smatter. Sen Crackling Balls. Jag tror det är allt man får med faktiskt. Japp. Sen här man får med en Street Sound. Man får med sig två sådana här, Tequila Sunrise. Ett paket med Street Suns. 6 stycken i det. Sen får man Turbosmatter. 6 stycken i det paketet. De borde kunna lägga till 10 för att det paketet är så här stort. Crackling Bees. Ungefär samma sak som Turbosmatter. Nej, Turbosmatter man glömmer bort. Och det där Crackling Bees, du vet. Storleksskillnaden. Det är typ samma sak. Sen där, sen har vi till smatter sak, Crackling Balls, klassiker. Sen har vi en markspinnare, en marksolare. Det här är också en markspinnare. Den här också, Camilla Flower. Det finns tre gula, två blåa. Sen har får man med sig två stycken, eller ett paket med strugbil som är några två stycken. Man får med sig två paket av Turbosmatter och två paket av Crackling Bees. Det är 12 stycken i den här. I varje paket, det är 6 i den där, 6 i den där. Så man får lite för pengarna. Så allting ligger där i, smått och gott. Så ja. Fina saker. Sen drar vi med pinnen också. Sen lägger vi i. Och den har vi också. Men det var mina bank som ligger här. Så kan jag som skylt dem här. Sen faktiskt något som är nytt för år. Just det. Med den mina banken så får man de här klistermärken också. Jag köpte för första gången Monster. 35 Monster. Tre stycken i de här. Aldrig köpt dem här förut. Men det är stora jävlar. Så olika effekter på varje. Tre stycken. 129 spänn. Jämför det med en airbomb. Det är så här. Det där är en airbomb, det där är en 35. Se skillnaden. Den är ganska amazing. Så första gången ska testa den där. Så också vi kan dra lägga den lite snyggt där. Så där får du lägga det där så länge. Så det
Och det var typ små saker, de var inte så små, de är ju fan stora jävlar som jag ska ha vid runt 12-slaget. Men sen tog jag och köpte ett par tårtor också, här är två stycken. En billig och en lite dyrare. Kors och valla gå med Sveas nya Monster Mix. 30 skott. 18 mm tror jag det är, 18-19 kanske, men inside diameter här idag. Fin tårta, 199 spänn. Så kolla på filmen. Gillar den inte först, sen bara fuck it, jag tar den nu. Sen en lilla större tårtan. Är en som jag köpte ett år också. Det här lilla större tårtan, 70 skottare, också 18-19 mm inside diameter, en Sleipner. Jag tror jag köpte den förra året eller förra året, men ja, det var det. Så den tårtan, 70 skott, alltså 70 skott, 18 mm så det man där på, så yes. Men det är en fin tårta. Bra, första subinen där, andra subinen där. Jag tror den här lilla tårtjäveln har bara en subin att tända på. Ja, lite tror jag. Borde ha en på andra sidan också. Men sådär. Men ja. Jävlar. Men det här var typ mina fyrverk. Så ja, det här är mina fyrverkerier 2016-2017.